Idag har vi arbetat med kapitel 13, Vilket skämt, i boken En oväntad vänskap. Jag har tagit ut 12 meningar från kapitlet som vi kommer att arbeta lite extra med. Jag läser varje mening 2 gånger och ni tränar på uttalet genom att säga efter mig. 1. En dag åkte jag och Abdel på motorvägen i min Rolls-Royce. 1. En dag åkte jag och Abdel på motorvägen i min Rolls-Royce. 2. Hastigheten var 200 km i timmen, såg jag. 2. Hastigheten var 200 km i timmen, såg jag. 3. En polis fick oss att stanna vid kanten av vägen. 3. En polis fick oss att stanna vid kanten av vägen. 4. Jag knep ihop ögonen. 4. Jag knep ihop ögonen. 5. Abdel var bra på att luras. 5. Abdel var bra på att luras. 6. Jag låtsades vara riktigt sjuk. 6. Jag låtsades vara riktigt sjuk. 7. Abdel lyfte upp min hand och släppte den för att visa att jag var förlamad. 7. Abdel lyfte upp min hand och släppte den för att visa att jag var förlamad. 8. Sen visade han honom mitt handikappkort. 8.
Sen visade han honom mitt handikappkort. Nio. Sen satte de på sina sirener och blinkande ljus och följde oss till sjukhuset. Nio. Sen satte de på sina sirener och blinkande ljus och följde oss till sjukhuset. Tio. Abdel lyfte ut mig ur bilen. Tio. Abdel lyfte ut mig ur bilen. Elva. Han la mig på en bår. Elva. Han la mig på en bår. Tolv. Abdel hade lyckats igen. Tolv. Abdel hade lyckats igen. Lycka till!